Du ska få hjälpa mig med ett litet bekymmer som jag har. Jag tänkte att vi skulle gå upp här och du får rita lite för mig. För det är ju så att jag har ju väldigt svårt för att låta bli det här med sötsaker och godis och grejer. Jag blir så irriterad på mig själv för att jag vet ju att jag mår ju ingen bra av det. Och jag tycker att jag äter för mycket och jag äter för ofta. Vill du ändra då? Ja, det tror jag väl i alla fall. Det är ju väldigt gott. Bara det är ju sådär tvekan. Ett problem, ja. Jo, men okej. Jo, det vill jag ju. Ja. Det låter bättre att säga det, eller? För det som är egentligen i min värld, och nu ritar jag bara en modell här. Det här skulle man kunna säga i våran hjärna. Nu är det ju inte det, men om det vore hjärna så symboliserar det här våra minnen och det här är våra, så att säga, sinnen. Syn, hörsel, känsel, lukt och smak. Och men, nu ritar jag snabbt. Nu tog jag bara på uppstuss där, sådär, ja. Men om det här är jag och så sitter jag och tittar på verkligheten så här, så skulle man ju säga så här, när man tittar på verkligheten, gör jag det genom mina minnen. Mm. Så i min värld så blir svaret ja. Och då säger jag så här, det innebär att ingen har sett verkligheten. Vi ser verkligheten genom våra egna erfarenheter. Så när du kikar på godis och sötsaker så gör du ju det genom ditt filter av erfarenheter. Och det är det här som är fascinerande då, att jobba till exempel med HV71. Vad händer om de bara fokuserar på minus istället för på plus? Och privat alla, ja, kanske man kanske aldrig kommer över en sorg, men man kan läsa hantera det. Mm. Och i det här fallet, när man spelar hockey, då ska man vara proffs, då är det plus som gäller. Sen kan man gå till oss och det här. Så när vi pratar godis, så är det frågan, vad är det du ser när du kikar här? Ja, alltså jag tänker ju att det blir ju mycket plus, tror jag, för hjärnan när jag kollar på godis. Ja, är det, om man säger så här, här har vi syn, vad är det för bild du ser? Om jag frågar, om jag tittar på godis. Ja, om du tänker godis, vad ser du, är det mys i soffan? Ja, det är nog belöning. Alltså, det är belöning. Lite klapp på axeln. Så någonstans är det ett plus. Ja, det är det ju. Och det är en bild och en klapp, en känsla. Mm. Så det som behöver göras egentligen om man jobbade med dig, nu ska jag inte jobba med det, men om jag hade gjort det, det är att göra plusset till ett minus i godis. Aha. Och sen säga, vad gör du när, om du inte tänker på godis, vad tänker du då? Vad är det du gör istället? För så många säger att jag ska sluta med droger. Då är jag kvar på minus. Man väljer livet. Det är helt andra bilder. Så man ska välja någonting annat. Precis. Och göra om den här posten. Okej! Så göra om plusset till minus. Ja, och välja och minus annat. Till ett plus. För om man säger så här, det är så tråkigt att sitta och äta morötter istället för godis. Det förstår jag med. Då blir det ett minus. Det blir ett minus. Så det gäller att den där moroten blir fantastisk på lång sikt. Och det kanske också tidsperspektiv skulle man kunna säga. Att vill du sluta bara på torsdagarna eller är det för livet? Mm. För om du är en sån som inte äter godis, då är det helt andra konsekvenser här. Fantastiskt. Så det här som är så roligt är barnuppfostran. Hur hjälper vi barn att få plus? Hur hjälper vi alla? Och det är därför boken heter Låsning och lösning. Det är också med minus. Hur hanterar vi våra minus, rädslor och fobier? Den ska jag läsa så kanske det blir ännu bättre. Tack snälla Kjell, det var så kul att ha dig här. Och tack för tipsen. Tack.